missed when there was nothing but a slow glowing dream. Du tar den. Oj. With your fear seems to hide deep inside my mind. Yeah. All alone I have cried different the silent tears full of pride. Full of pride. In a world full of steel, full of stone. Jag hade lovat mig själv innan att det inte skulle bli så här. Och så... Fan! Var är skjortan? Är det någon som har en skjorta? Ja, den ska tvättas i 40 grader.